Avrätta alla misstänkta. Säkra positionen och invänta min ankomst. Sergeant Ord. Spring and Fifth. Ny plats. Håll in. Styrplatsknappen. För att visa. Tillverkning. Förbandslåda. Uppgraderingar. Samlar objekt. Artefakter. Dagbok. Brådskande plan. Filip. Lik. Infokon. Joel. Ursäkt till fot inflykt lista bön lista över WLF uppviglare karta över Seattle triangelknapp vänd L2 knappen zooma fyrkantknapp läs cirkelknapp tillbaka samlar objekt.